Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt. Jan och Colin heter jag och idag tänkte jag visa varför man inte ska byta på ett iPhone-batteri. De flesta vet säkert det, men det är en person som har gjort det. Det blåste upp ganska nyligen på tekniksajter och så här nyheter i och med att det fångades på film. Så jag har en liten snutt, eller filmsnutt som jag kommer visa vad som händer. Men innan dess, för er som gillar Apple-nyheter allmänt, så har jag igår släppt en video om en tandborste som Apple har gjort och innan dess även då vilka iPhones som förväntas släppas under 2018 med lite bilder och sånt. Så spana er till gärna in dem. Efter videon kommer länkas som sådana här små videobilder och även då som en litet kort uppe i det högra hörnet. Så spana er till gärna in dem. Men som de flesta vet så sitter det såklart ett batteri i en telefon och i iPhone så ser det här batteriet ut så här. Ganska stort, tar upp en stor del liksom av det interna på en telefon och innehåller såklart mycket energi. Den ska kunna liksom hålla igång skärmen ett bra tag, även när den är avstängd så liksom går det fortfarande åt ström när man ringer, kollar på videos och så vidare. Så det måste räcka länge. Alltså finns det mycket energi i det. Och såna här med batterier ska man då inte punktera i och med att då, det kortsluts helt enkelt och den här energin frigörs då väldigt snabbt, expanderar, det kan explodera och så vidare. På en elektronikmarknad i Kina då, så var det en man det som ville testa det här batteriet då, genom att bita det. Och på sådana här elektronikmarknader och butiker i Kina så är det väldigt, väldigt vanligt med att det är fake-produkter, alltså kopior. Vet inte hur man lyckas känna om det är en äkta vara genom att bita ett batteri. Men den här mannen tyckte det tydligen var en bra idé. Och vi ska nu kolla på klippet och visa vad som händer om man biter i ett iPhone-batteri. Så spana in här nu. Ska vi se, han står där, biter på det nu. Tar ut det precis och det exploderar. Ganska stor explosion, det blir ändå liksom ett ljusklot. Så jag tänker vi kollar igen på det här. Så ser vi där, det är alltså den här mannen som kollar och inspekterar batteriet. Vi kör igång. Där stoppar han in det i munnen. De andra verkar liksom inte reagera nämnvärt, eller den här kvinnan som står där. De kanske är normalt i Kina att kolla så, men där, liksom, så fort han tar ut det så blir det med så här eldklotet. Kameran hinner inte snappa upp ljudet direkt, men det låter liksom som en explosion. Och hade nog den varit i munnen så hade det nog inte gått så bra. Men mirakulöst så klarade sig alla de här människorna. Ingen blev skadad tydligen. Han kände väl antagligen när han hade det i munnen att det blev liksom någon sorts värme eller någonting. Att det blev en gas som kom ut. Och han liksom tar iväg det. Men kvinnan, om man kollar på det, så är hon nästan helt inne i de här eldflammorna. Men som sagt, ingen har klarat utan skada och ja, tur det. Lite rolig nyhet, så, eller rolig och rolig, men det är konstigt. Det mesta händer i Kina, men ni får gärna dela den här videon med era vänner. Och som ni tror kanske kan stoppa in ett iPhone-batteri i munnen. Det är inte värt det. Prenumerera lite gärna nya och som sagt, spara in mina andra videos. De kommer länka det efter videon. Så hörs vi igen imorgon. Hej då!